Shalom, shalom, ቤተሰብ እግዚአብሔር አምላክ Shalom Guds församling. ከመይ ጸኒሕኩም Guds frid vare med er. ኣናዓኹም ሰላሓዲን ምስ ሓውና ሴም ዝበለጸ ቃል ንድበለጸ መዓልቲ ድብል ፕሮግራም ሒዝና መጺና ኣለና Det är Broder Saladin med Brodersen. Vi har kommit med programmet Det bästa ordet för den bästa dagen. ሎሚ ንካፈሎ ቃል ሕማም ዘይገዝኦ ህይወት ዝብል እዩ Och dagens ord det är ett kropp som sjukdom inte kan regera över. ናይ ክርስቲያናት ኣካላት ብሕማም ክግዛእ ፍቓድ ኣምላኽ ኣይኮነን Det kristnas kropp, att sjukdom ska regera över dem, det är inte möjligt. ምኽንያቱ ሕማም ንኽገዝኦውን ስልጣን ይብሉን För att ens sjukdomen ska regera över den kroppen, den har inte den kraften. መጽሓፍ ቅዱስ ሮሜ ምዕራፍ 8 I Romarbrevet kapitel 11. 11 I Romarbrevet kapitel 8 vers 11. እቲ ናይ እቲ ንኢየሱስ ካብ ሞታት ዘተንስአ መንፈስ ኣባኻትኩም ሓዲሩ እንተኣልዩ ግና እቲ ንክርስቶስ ኢየሱስ ካብ ሞታት ዘተንስኦ ንሱ ነቲ መዋቲ ስጋኹም በቲ ኣባኻትኩም ሓዲሩ ዘሎ መንፈስ ገይሩ ህያው ክገብሩ እዩ Det står, och om anden från honom som uppväckte Jesus från de döda bor i er, då ska han som uppväckte Kristus från de döda göra era dödliga kroppar levande genom sin ande som bor i er. ሪኹም ንጎይታና ኢየሱስ ክርስቶስ ምስ ተቐበልና እቲ ንክርስቶስ ካብ ሞታት ዘተንስአ ንሓይሊ ሞት ዘስዓረ ኣብ የማን ኣምላኽ ዝቕመጠ መንፈስ ኣምላኽ ንሱ እዩ ኣባና ሓዲሩ Så den Jesus Kristus som vi trodde på när vi tog emot honom, den anden som uppväckte honom från de döda och satte honom på Guds högra sida, den anden bor i oss. እዚ መንፈስ እዚ ኣባኹም ሓዲሩ እንተልዩስ ነቲ መዋቲ ስጋኹም ምስ በቲ ኣባኹም ዘሎ መንፈስ ህያው ክገብሮ ኢሉ Och det står, om den här anden bor i er så kommer det göra era dödliga kroppar levande. ስለዚ ኣካላትና ህያውነት ክግለጸሉ ይግባእ እዩ Så vår kropp förtjänar att det levande ska synas vid den. ማለት ህይወት ኣብ ኣካላትና ክገዝእ ፍቓድ ኣምላኽ እዩ Så att liv ska regera över våra kroppar, vår kropp, det är Guds vilja. ሕማም ናይ ሞት እዩ Sjukdom är att det är från döden. ጥዕና ናይ ህይወት እዩ Hälsa tillhör livet. ስለዚ ኣካላትና ብመለኮታዊ ጥዕና ክመላለስ ፍቓድ ኣምላኽ እዩ Så att vår kropp ska levas i ett bästa hälsa, det är Guds vilja. ኣካላትና ማሕደር ህይወት እዩ Vår kropp är den levande andens bo. ኣካላትና ማሕደር መንፈስ ቅዱስ እዩ Och vår kropp det är en plats för den heliga ande. ኣካላትና ማሕደር ክብሪ እዩ Vår kropp är den härligheten, den mäktiga Gudens boplats. ስለዚ ካብ ብሉፅ ነገር ድወፀ ዘበለ ነገር ኣብ ኣካላትና ቦታ ክሕዝ ፍቓድ ኣምላኽ ኣይኮነን Så allt som kommer utifrån från döden, allt som inte är från ljuset, att det ska komma i vår kropp, det är inte Guds vilja. በቃ ብሉፅ ዘይኮነ ነገር ጽቡቕ ዘይኮነ ነገር ከም ፍቓድ ኣምላኽ ዘይኮነ ነገር ኣብ ኣካላትና ክገዝእ ኣይፍቀዱን እዩ Så allt som inte är nyttigt, allt som inte är gott och allt som inte är ljus, att det ska regera i vår kropp, det är inte Guds vilja. ምኽንያቱ ካብ ስልጣን ጸልማት ወፂና ኢና För att vi har kommit ut från mörkrets välde. ጸልማት ኣብ ልዕሌና ስልጣን የብሉን Mörkret har inte makt över våra liv. ሕማም ኣብ ልዕሌና ስልጣን የብሉን Sjukdom har inte makt över våra liv. ስለዚ ብዙሓት ክርስቲያናት ሽግርና ብዝተፈላለዩ ናይ ሕማም መንገዲ ስለ ዝሓለፍና ክንሓምም ከም ንኽእል ጌርና ኢና ንሓስብ Så många av oss förståelse i den kristna världen vi har fått, eftersom vi har blivit sjuka i vår vandring så accepterar vi den tanken. ኖ ብሕማም ስለ ዝሓለፍና ትኽክል ማለት ኣይኮነን Bara för att vi har gått igenom sjukdom, det behöver inte betyda att det är rätt. ከይሓመምካ ብጥዕና ምንባር ከም ድከኣል ክንኣምን ኣለና Vi behöver lita på och tro att man kan leva ett liv utan att bli sjuk. ነገር ግን ኣብዚ ደረጃ ንኽንመላለስ ወላ እንዳሓመምና ወላ እንዳተሰምዐና ኖ ሕማም ኣባይ ገዝእን እዩ ዝብል ኣእምሮን ርድኢትን ክህልወና ኣለዎ Men för att komma till den här nivån och leva det här sättet, så även när sjukdom eller smärta finns i våra liv behöver vi säga nej, sjukdom kan inte regera över mitt liv. ሽዑ እምነትና ናብቲ ናሓስቦ ዘለና ደረጃ ሓፍ ክብል እዩ Och då börjar vår tro öka till den nivå vi börjar bekänna ut. ሽዑ በቲ ኣባና ሓዲሩ ዘሎ መንፈስ ኣብ ኣካላትና ህይወት ክገዝእ ክጅምር እዩ Och då kommer den ande som bor i oss börja regera över våra liv, så att liv börjar härska över våra kroppar. ሕማም ጭንቀት ንኣካላትኩም ክገዝኦ ክመልጎ ከሰቂዮ ኣይፍቀዱን እዩ Så att sjukdom, ångest, depression, att det ska kunna regera över din kropp, det är inte tillåtet. ኣብ ዝተፈላለየ ቃንዛ ዘለኹም ሰባት Så ni som befinner er i olika smärtor, ብእምነት ነዚ ቃል ምሳይ ተዛርቦ ካብታ ሰዓት እዚኣ ንድሓር ሕማም ደበላ ካብ ኣካላትኩም ክስበር እዩ så bekänn det här efter mig, så kommer alltid sjukdomar brytas från era liv. ሽዑ ምስክርነት ጸሓፉልና Och sen skriv till oss vid era vittnesbörd. ኣብቲ ድሕመኩም ስፍራ ኢድኩም ግበሩ Så lägg er hand där ni har smärta. በኢየሱስ ስም በሉ Säg i Jesu namn, እዚ ኣካላት እዚ det här kropp,
ማሕደር መንፈስ ቅዱስ እዩ är det den heliga andes tempel. ማሕደር ህይወት እዩ Det här är en plats för det levande. በቲ ኣብዛ ኣካለይ ዘሎ መንፈስ ቅዱስ Med det anden som finns i min kropp, ንኣካላተይ över min kropp. ብሽም ኢየሱስ I Jesu namn. ህይወት ይሕልፈሉ ኣለኹ Jag överför liv. in Jesus name I Jesu namn. ካብዛ ሰዓት እዚኣ Från den här stunden, ሕማም ዝበሃል allt sjukdom ኣብ ኣካላተይ över min kropp, ኣይትሰርሕን ኢኻ det har inte noll funktion. ይነጽገካ ኣለኹ Jag ser bort det. in Jesus name I Jesu namn. ሙሉእ ፈውሲ Fullständigt ኣብ helande ኣካላተይ över min kropp ኮነ är fullbordat. ኮነ Det har skett. ካብዛ ሰዓት Från den här stunden, ብክርስቶስ genom Jesus, ኣነ jag ፍውሴ är helad. ኣምላኸይ Min Gud, ስለ ዝፈወስካኒ för att du har helat mig. ነዚ ነገር ደጊመ ስለ ዘይርኦ För att jag inte kommer få se det här የመስግነካ återigen. ኣለኹ Jag tackar dig. ኣሜን Amen. ሕጂ ጌርኩም ወደ ይትፈልጡ ግበሩ Så det ni inte kunde göra tidigare, gör det. you will see the result Så ni kommer få se resultat. ንስኹም ብሉፃት ኢኹም Ni är värdefulla. ሻሎም Guds frid.